Hallå internet! Ny vecka, nya roliga klipp. Det här är Gedit, jag är Gustav Holmström och det här är Tina Misagi. Vi har mickar igen. Ja. Då kan vi prata i munnen på varandra, precis som vanligt. Den här veckan börjar vi med ett skitnice klipp och det är en jättegullig busschaufför som gör det här. Du filar det. Alltid. Varför får man inte det? Kolla på det här bara. Alltså vet du vad det konstigaste med det här klippet är? Nej. Varför ser hunden jätteskyldig ut? Varför ser hunden skyldig ut? Det borde inte se skyldig ut. Det är inte hundens fel, eller? Mm, det kan det ju vara. Du tror att hunden har stoppat in i katten i den lilla fisklådan bakom? Nej, jag tror inte. Du tror inte det? Nej. Jag tror det. Vi kör nästa. Asnice, det är typ som Indiana Jones fast inte farligt. Vi får se om. Hur coolt! Asnice, som Indiana Jones fast typ ofarligt. Alltså jag vill så gärna göra det där. Inte vara i bubblan men kanske så här bli påkörd. Va? Eller vill du vara i bubblan? Nej. Varför ska man inte vilja vara i bubblan? Skitlässigt, tänk om att komma ut. Men jag tänker att det är bara bubbla. Den är ju gjord av typ plast. Du kan ju typ slå igenom det. Nej. Du kan förhoppningsvis inte slå igenom det. Vad vi aldrig gör det att slå igenom, men vi är tillbaka igen nästa vecka ändå med nya fräscha fina klipp. Ha det bra tills dess. Ciao!